Mitt namn är Jon Samuelsson och jag bor i Uddevalla och är 13 år gammal och har ett jättestort intresse för lantbruk. Jag åkte i barnvagn ner. Vi har en bonde där nere som heter Göran. Och så körde min pappa mig ner med barnvagnen då, varje dag, när han grejer. Och så en dag så stannade och frågade om jag vill åka med. Då väcktes mitt intresse för lantbruket. Det viktigaste av allt är att man känner sina jordar så man får rätt sorter så det växer bra. Det bästa med att bo på landet är att det är inte jättemycket trafik och du kan göra lite vad du vill. Och jag ska vara kvar här så är det viktigaste att det ska finnas skolor som vi kan utbilda oss på och mark och gårdar. Det är viktigt att det finns både landsbygd och stad. Jag tror att jag kan påverka hur Uddevalla utvecklas.